Ingvar Karlsson. Lång boll som är tänkt för Bangura. Han nickar till Blomberg. Och Johan Blomberg gör så här! Nämligen 1-0 för AIK. Det tar inte ens 10 minuter på Friends Arena innan AIK inleder målskyttet mot Kalmar. Lång, fin boll från backlinjen upp mot Mohamed Bangura, som alldeles utmärkt nickar ner till Johan Blomberg.